Nu ska vi snacka kikarsikten ifrån Håk och ifrån Nordic har jag Wahid. Välkommen. Tack så mycket, tack för att jag fick komma. Ja, nu ska vi se, nu ska vi reda ut lite begrepp vad gäller Håk och kikarsikten. Ja. Om jag har fattat rätt här nu så står vi med tre olika serier. Stämmer bra det. Vad har vi här? Då har vi instegsmodellen, Vantage. Ja. Sen har vi, går vi upp en nivå, så har vi Endurance. Och sen då har vi toppskiktet då, Frontier. Ja. Och nu förstår jag naturligtvis att det finns ju massor av olika modeller fram och tillbaka och med olika riktmedel och det ena med det andra. Men nu har du plockat fram det mest intressanta för jakt. Stämmer bra. Toppen. Du, Håk, vad är det? Mm. Det är ursprungligen brittisk optiktillverkare som har hållit på i mer än 40 år. Så de kan sin sak. Och gör väldigt prisvärda med bra kvalitet kikarsikten. Du, när det gäller de här olika modellerna då, de här tre modellerna som vi har framför oss här, och då förstår jag naturligtvis att det kommer att skilja i pris beroende på vad man rör sig upp och ner, men har du någonting med glaset att göra eller andra funktioner så övergripande? Klart så skiljer sig funktionerna lite grann, som vi kommer att djupdyka lite närmare. Ja. Men rent generellt kan man säga att det är ju glas. Mm. Det är ju där nivåerna ligger. Alltså, vad är det för glas? Vad slags slipning? Vilken reflektionsbehandling den har fått? Mm. Det gör att det stiger. Ja. Du, en annan sak. Mm? Garantitid på sådana här produkter. Hur lång är den? Håk lämnar 10 år på samtliga. Ja, och då gäller ju det både kikare och handkikare, vad jag förstår. Absolut. Så det är 10 år. Jajamän. Du, då tycker jag att då plockar vi fram den här serien. Mm. Och så tar vi en närmare titt på den. Det gör vi. Då står vi här med Vantage-serien. Yes. Och vad är det? Det är då Håks instegsmodell. Kommer såklart, förutom det som vi har framför oss, massvis olika utförande, både 30 mm och 1 tum. Okay. Men de som jag har tagit med, det är ju det som sagt som ämnar sig till jakten. Okay. Ja, precis. Det är ju inte mer än rätt. Vi står ju här och snackar jakt och produkter för jakt. Så att säga. Men okej. Okay. Och det är 30 mm tuber? De som vi har med, 30 mm, absolut vanligaste. Ja, exakt. Och det är olika riktmedel man väljer på dem också, eller? De som jag har tagit med, självklart finns det olika. Ja. Men den vanligaste, det är ju L4A. Det vill säga att kors och så ett prick i mitten. Ja, precis. Du, vad har vi här? Börjar med den som är 1-8 gångers förstoring. Ja. Som kommer med en sån här snabb arm för att justera. Mm. Alldeles utmärkt ifall man har lite bråttom, man vill vrida ner. Men även om du är lite blöt och frusen om fingrarna så är det skönt. Och bra grepp. Jajamän. 1-8 gångers förstoring. 24 mm objektiv. Belyst riktmedel. Och den kommer både med vanlig belysning, alltså etsad i glas, och även fiberoptiskt. All right. Du, om vi nu stannar till där. Mm. Etsat glas, är det att föredra? Smaksak. Mig personligen, jag gillar fiberoptiskt. Jag tycker att man får mer jämnare prick. Ja. Med det vanliga, där har du hack. Mm. Där är det liksom 1, 2, 3 och så blir det starkare och starkare. Ja. Men den här, den är lite mer... så är det, jag personligen tycker att det är mycket tydligare, lättare att hitta. Det är lite personligt kanske. Absolut. Ja. Bra drevjaktsikte helt enkelt. Mycket bra. Alltså det med 8 gångers förstoring, den är rätt så all around. Mm. Så jagar du när det är ljust ute, du kan absolut gå och pyscha med den här. Du kommer ju rätt så långt. Men funkar alldeles utmärkt som sagt. Drevjakt, det är det som är populär. Hundförare. Och fördelarna, du kan dra den till en ren etta. Då är det nästan som en rödpunktsikte. Du kan skjuta instinktivt med båda ögonen öppna. Grymt. Så det var den. Ja, vad har vi där? Skulle säga den absolut mest all-around kombination på förstoring. Det är en 2,5-10x50. Också då med belyst riktmedel. Och det ska tilläggas med Vantage-serien, samtliga kan du få med vanlig belysning och även fiberoptisk. 2,5 gångers förstoring,
50 mm objektiv. Mm. Väldigt bra när jag säger allround. Det är på grund av att den här kan jag ha till allt. Yeah. Stå på pass, gå ut och pyscha. Mm. Vill du vaka så har du bra ljusinsläpp. Mm. Jättepopulärt kan man säga. Den som, om man nu är passkytt och pyschjagar lite grann. Ja. Och vill bara ha ett sikte. Mm. Mm. Där har du. Ja, grymt. Och här går vi upp ett steg då. Mm. Och då är det 3-12.56. Mm. Så här har vi optimala ljusinsläppet. Mm. Fortfarande självklart allround. Du kan stå på pass med den här också. Men fördelaktigt är det att du kan skjuta långt håll med den. Mm. Men just populärt bland de som håller på med vak för exempelvis. Ja. Mm. Också då belysningsmedel. Mm. Så egentligen de här tre är väl de mest vanligaste i den här serien Vantage. Jajamän. Ja, precis. Så har vi något liggande ja. Också. Enklare 22-sikte. Ja. Den här finns både med belysning och utan belysning. Mm. Och sen tar du en frontparallaxjustering på den här. Jättepopulärt att ha på 22. Ja, och det vill man ju ha ibland. Jajamän. Mycket bra. Du, en annan sak. Mm. Vi pratar ju olika tuber, förstoringar, riktmedel. När vi pratar iBox, vad säger vi då? Vad ska jag säga? Det är sammanfatta eller avrunda. Du kan säga hur förlåtande kikarsiktet är mot fel anläggning. Ja. Det vill säga att har du inte en perfekt anläggning så att du hamnar centralt så kan det hända att det är liksom som en tunnel du försöker leta upp. Ju bättre iBox, ju mer förlåtande, till och med lite fel anläggning så hittar du bild. Har vi en bra iBox här? Absolut. Mm. Speciellt när du kommer till de här som är lite lägre förstoring på. Är det. Bra. Och den blir ju bättre ju högre du går ur modellen. Men det ska vi gå djupare in på. Ja. Har du något mer kring vantage-sharingen och tillägga? Någonting som vi har glömt att ta upp? Det här är liksom instegsmodellen. Jag plockar fram de mest förekommande kikarsiktena för jakt. Absolut. Det finns naturligtvis mycket mer. Självklart. Finns men både i ännu högre förstoringsspann. Ja, exakt. Men då pratar vi lite tävlingsskytte och lite sånt, eller? Absolut. Du, då är jag jättenöjd. Då tittar vi på nästa serie och den heter Endurance. Endurance, stämmer bra. Bra. Då står vi här med Endurance-serien. Ja. En mellanklass, eller? Mm. Går vi upp ett steg efter Vantage. Och då pratar vi pris ytterligare 1-1,5 tusen. Ungefär. Ja. Stämmer bra. Och då får man lite mer kvalitet. Jajamän. Vad är det man får då? Glas. Ja, glas. Funktionaliteten är samma fortfarande. Ja. Det som händer är att du har ju ännu mer coating, alltså mer behandlad glas, bättre slipning. Vilket då gör att du får bredare synfält och ännu skarpare bild och bättre ljustransmission. Ja, och då är det väl som i de serier som Hawk har att det finns en massa olika typer av kikarsikte. Men här har vi plockat fram två som är till för jakt helt enkelt. Jajamän, täcker det mesta. Ja, vad har vi här? Den första, det är en till 4x24, alltså en till 4x förstoring med 24 objektiv. Mm. Belyst riktmedel. Populärt bland de som bedriver mycket drevjakt. Ja. Där det är liksom snabba skott, korta håll. Men också jättepopulärt bland hundförare. Mm. Där man vill ha någonting som faktiskt, du får en ren etta i princip som en rödpunktssikte. Ja. Men smyger in på ett sånskall, älg säger vi. Du vill se om det är någon kalv med där eller inte. Så är det skönt att faktiskt kunna förstora upp lite grann. Absolut, visst är det så. Så ett populärt produkt faktiskt. Vi pratar riktmedel då. Vanligaste L4A. Ja. Det vill säga ett kors belysriktmedel. Men det finns lite olika varianter. Det finns många att välja på. Mm. Du, och jag misstänker att det är en bra iBox i den där också. Absolut. Mm. Du går upp lite bättre än förra modellen. Ja. Och det är 30 mm. 30 mm, det är det absolut vanligaste. Mm. Då tar vi till det där. Och det där misstänker jag är ett bra allround-sikte. Jajamän. Så är du ute efter bara ett sikte för att täcka allt. Mm. Då har du det. Ja. Du har 2,5, hyfsad låg förstoring och den går upp till 10. Ja. Och sen då har du ett stor öppning 50 objektiv. Ja. Vilket gör bra transmission. Så du fall ute när det är gryning, skymning. Ja. Så vill du ha en optik som täcker det mesta,
Då är det den här förstorings... Och här finns det naturligtvis också lite olika typer av riktmedel att välja. Finns, jajamän, stämmer. Och högre förstoring, så ja. Det finns även i 3-12-56. Ja, grymt. Och garantin för de här är 10 år, va? Stämmer, jajamän. Det gäller samtliga Hawks produkter. Mm. Men då tackar jag för Endurance-presentation. Jajamän, tack. Vahid, nu står vi här med Frontier. Yes. Eller är det rätt uttalat? Frontier. Frontier, stämmer bra det. Det är toppserien. Absolut. The top of the tops. Spjutspetsen. Ja, precis. Du, det är väl lika bra att börja berätta om. Vad har vi här? Och det är ju som alltid vi har sagt nu att det finns ju en bred range av det ena med det andra. Även i Frontier-serien. Jajamän. Av kikarsikte. Men nu har vi plockat fram två modeller som anpassar sig speciellt bra för jakt. Absolut. Mm. Då har vi 1-6-24. Ja. Och det som ska tilläggas i Frontier att de här kommer faktiskt... med flipskydd? Jajamän, i aluminium. Ah. Som är iskruvade. Det är ju... Eller samtliga. Ja. Bra. Och det som händer här, vi har ju pratat om det här med drevsikte och vad de kan användas för. Det som börjar hända här, det är återigen tillbaka till det här med glas. Mm. Slipning, antireflektionsbehandling. Mm. Och någonting som verkligen syns här nu när man går upp till Frontier, det är just det här med iBox. Mm. Och den här skarpa bilden runt om. Många gånger brukar det bli att är det inte bra glas, du lägger an, du ser, men du har det rätt så suddigt runt kanterna. Exakt. Här har du liksom kristallklar bild. Runt hela glaset. Bättre iBox, bättre slipning på glaset, bättre. Stämmer. Mm. Och flippskydd eller i aluminium. Mm. Som följer med. Ja. Som standard. Grymt. Du, pratar vi riktmedel här också då eller? Mm. Vad pratar vi då? L4AI som jag har med här. Mm. Och det finns naturligtvis fler varianter av det. Jajamän. Mm. Du, vad har vi där? Där. Jag skulle säga väl den här också ett all-around-sikte. Mm. Men här har du lite mer justeringsmån om du vill komma lite längre. Ja. Förstoringsspannet är 2,5-15. Ja. 50 objektiv. Mm. Följer med också. Flippskydden med, precis. Ja. Du har belysningsmedel. Ja. Du har även parallaxjustering. Ja. Och den kommer med låsbara rattar, vilket då betyder att du kan faktiskt i förväg skjuta in dig. Du nollar den på 100, sen kan du låsa den, så du kan alltid komma tillbaka till noll. Exakt. Och sen då skjuter du in dig på olika länge. Avstånd. Jajamän, stämmer bra. Ja. Och det är både på, för höjd och även sidled. Ja. När vi är inne på den där delen så pratar vi MOA nu va? Ja. Mm. Det här är ju en kvarts tum MOA, vilket då betyder att du skjuter in varje klick justerar 0,7 mm på 100 meter. Mm. Bra att komma ihåg. Jajamän. Mm. Och på de lågförstorande, de är halv MOA, vilket är, då får du dubbla upp den. Så det är 14,0, minns inte exakt. Nej, men någonting. Ja. Och då pratar vi där på Vantage-serien och Endurance-serien. Eller? Stämmer bra. Ja, men här pratar vi... MOA. Är det lika MOA på alla de serierna? Ja, stämmer. Mm. Nu ska jag bara... Finns det mer? Det finns parallaxskyddet eller inställningen. Mm. Det är noll möjligheten för att skjuta in på lite olika avstånd. Stämmer bra. Det är flippskydd i aluminium på den. Mm. Det är mycket sikte för pengarna, även om vi har klivit upp en prisklass. Absolut. Men fortfarande så håller vi oss faktiskt strax under 10 000 kronor. Mm. Och det 30 mm stubb. Stämmer bra. Mm. Utmärkt för ifall man pyschar mycket, toppfågeljägare. Ja. Där du... Ja, gillar man att skjuta långt och jaga långt, håller på att säga, men smygjaga, toppfågeljakt, men även skjuta på lite längre håll på skjutbanan. Så absolut. Är det ju klockrent. Och glasen som sitter i Frontier har ju jättebra ljustransmission. Ja. Så även då vid skymning, sitta och vaka med den, funkar alldeles utmärkt. Mm. Intressant. Du, då har vi ju fått en bra guidning genom de här serierna nu. Vi börjar på Vantage, eller Vantage. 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 Jajamän. Som är instegsserien. Mm.
Och vi gick upp till Endurance och så avslutar vi här på Frontier. Ja, grymt. Och det är 10 års garanti. Vi har pratat 30 mm tuber. Jajamän. Riktmedel i olika varianter. I-boxen på samtliga är väl okej, men desto högre upp du kommer så får du den perfekta I-boxen på den. Jajamän. Så här har du mycket vingelmån på din sida. Exakt. Du, tack så mycket. Tack själv. Tack för att vi fick komma. Ja, det är helt okej.